Och nu när jag går här i Skrappens monter så fick jag ytterligare två saker att lotta ut. Det är ju rätt så fantastiskt. Så en kommer att vinna den här stansmallen från Joy Crafts. Det är ju en snöflinge stansmall. Och en annan lycklig slumpmässig vinnare kommer att få hem denna ifrån Joy Crafts och Skrappnet. Får vi tacka dem för, va? Tack, tack.